Raton eller uttryck, addition och subtraktion. Då pratar vi om blocktal med olika nämnaren. Och jag hoppas att ni blir inte störda av musiken där ute. Lite för hög, men A genom B till exempel. Adderall är subtra här med C genom D. Oftast det gjorde vi förut är att vi förlänger B med D, A med D, och med B, och med B där. Så har vi BD som är nämnaren, och så har vi AD, Adderall är subtraherat med C, B. Men kan, den här funkar fortfarande. Vi ska ta ett exempel där. Vi har 5 genom 6 adderar med 3 fjärdedelar. Så om vi följer den här så multiplicerar vi med den med 4, multiplicerar vi med den 4, den här med 6, med den här med 6. Då har vi 20 adderar med 18. 24 delar då, så har vi 38, 24 delar. Och sen förkortar vi med 2, så får vi 19, 12 delar. Men den som är konstigt här är att ni har den här delen som är höga tal och sen ni måste förkorta, förenkla. Man kan undvika den genom att använda den så kallas MGN. MGN står för minsta gemensamma nämnaren. Ska vi titta på 6 till exempel. Jag skriver en gång till. 5 sjättedelar adderar med 3 fjärdedelar. Och 6 kan man skriva som 3 multiplicerar med 2. Och 4 kan man skriva som 2 multiplicerar med 2. Den som är gemensam skriver vi bara en gång. Så vår MGN här nu är en gång med 2, en gång med 3 och en gång till med 2. Alltså det här bara, den som jag har ringt in skriver bara en gång. Sen finns det som förekommer bara en gång, det är 3 och en gång till med 2. Och så om vi multiplicerar den så får vi 12. Den säger att det är bättre att vi använder 12. Så om vi använder 12 istället, så den här förlänger vi med. Jag vill ta en annan penna. Förlänger vi den här med 2 istället. Och den här med 3. Så 2 där och 3 där. Så om vi, då har vi 10 och där har vi 9. Oj, varför har jag skrivit med svart och med grön då? Jag ska gå tillbaka till röd istället. Så har vi 10 adderat med 9 dividerat med 12 istället. Så om vi adderar dem så blir det 19. Då har vi inte den här delen som jag har ringt här med grön. Men den som är bra med MGN. Okej. Okay. Ska vi titta på några exempel som ni har i boken. Vi har 2. Subtraherar med 5 genom 6 eller 5 sjättedelar. Subtraherar med 7 åttondelar. Åttondelar. Så har vi 6 där. Så har vi 3 och 2. Då har vi 8 där. Så har vi 2 och 2 och 2. Som du ser här nu har vi 2. Så vi ska bara ta den en gång. Så MGN blir det 3 multiplicerar med 2. Och sen en gång till med 2. Och sen en gång till med 2. Då har vi 24 där. Så den som vi ska använda den här är 24. Så förlänger vi den här med 3 istället. Och den här med 4 istället. Istället att vi multiplicerar 6 och 8. Som är lite för höga siffror. Och den här blir det 24 då. Och 1 där egentligen så blir det 24. Så har vi
48, subtraherar med 20, subtraherar med 21, 24 delar. Så har vi 48, subtraherar med 20, det är 28, subtraherar med 21, det blir 7. 24 delar som ni har i er bok. Finns en till som vi kan göra. Den här nu då är x 24 delar adderar med n 36 delar adderar med n subtraherar med. Så var det subtraherar med x. Oj, var hänt där? Förlåt för det. X 30 delar. Så 24 kan jag skriva som. Vi kan kanske göra här i på sidan här eller under här. 24 så har jag 8 och 3. Men 8 kan jag skriva i 2 och 2. 2 multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 3. Och sen 36 kan jag, 36 kan jag skriva som 9 och 4. Men 9 kan jag skriva som 4 först kan jag skriva som 2, multiplicerar med 2. Och sen 9 med 3, multiplicerar med 3. Och sen har vi 30. Så 30 där kan vi skriva som 6 och 5. Men 6 kan vi skriva som 2 multiplicerar med 3. Så 2 multiplicerar med 3. Jag skriver där 3 så att ni ser det. Multiplicerar med 5 då. Så har vi här nu. Den här är 2 gemensamt. Till alla så skriver bara en gång. Men vi har den här också gemensamt. Till 2 av dem så skriver bara en gång. Och vi har 5 där nu. Jag ska skriva här. Det finns 5 där nu. Multiplicera med 5. Sen har vi 1 till 2. Så den här som jag ringer in här nu. Så har vi multiplicera med 2. Sen har vi 1 till 3 där. Och sen har vi den sista 3 igen, som är gemensam till alla. Så om vi räknar den. 2 multiplicerar med 10. Det blir 2 multiplicerar med 10 är 20. Multiplicerar med 2. Så har vi 40. Multiplicerar med 9. Då är det 360. Så den säger att den här är 360. Är våran gemensam faktor. Nämnaren. 360. Så om man tittar på 24 då. 360. Dividerar med 24. Vad blir det då? Blir det. Och jag kan väl kanske använda min räknare på den. 360 dividerat med 24. Så är det 15. 15 där. Adderar med 36. Så 360 dividerat med 36. Så är det 10. Subtraherar med 30 och det blir 12. Det ser jag redan. 1, 2, 12. X. Så vårt svar blir det. Om jag kanske kan göra här nu då. Så blir det lättare för er att se. Så har jag 3x. Och där med 10. 360 delar. Ska vi ta en till exempel då. Ska bara göra dem. Så, ett exempel. Förenkla en sjättedel. Adderar med 2, 3, x. Så 6 har jag. 3 multiplicerar med 2. Och 3x har jag. 3 multiplicerar med x. Så gemensamt av dem är 3. Och sen tar jag 2. Och då tar jag x. Som förekommer bara en gång. Så har jag 6x. Så min
Minsta gemensamma nämnaren är 6x. Det vill säga, jag ska förlänga den här med x. Och den här med 2. Så att jag får 6x till båda. Så den här är x och där är 4. Det är mitt svar redan. I min nästa video så går jag igenom några exempel till. Till exempel jag skriver en av dem här nu. 2x och där med 1. Dividera med 6. Eller genom 6. Addera med 2x genom 8. Är lika med 6. Så ska vi lösa den här ekvationen. Vi ses då.